Yeah. Hallå! Vi har hämtat upp hyrbilen idag och vi lämnar San Francisco. Här har vi vår GPS som vi precis har köpt. Så vi hittar till LA. Här har vi bilen. Stor och bra. Känns konstigt att köra runt i stan. Eller ja, Jesper får göra det för att de kör som galningar inne i stan så jag vill inte köra där. Så ja, då packar vi ihop och kör. Ja. Här bränner vi iväg och tänker att nu jävlar, California, here we come. Och så hamnar vi, klockan är, vad är klockan? 5. Ja, 4:45. Och vi hamnar ju såklart i pendlartider. Folk ska hem från jobbet. Det skulle ta typ 1,5 timme till Santa Cruz. Jag tror vi suttit i bilen i 1 timme och det är minst 1 timme kvar. Yeah. Så kan det gå. Första stoppet, Santa Cruz. Nu ska vi gå och hitta någonting att äta. Vi har suttit i bilen alldeles för länge i köer. Så nu är det dags för mat. Nu har vi kommit fram till vårt första motell typ. Det känns sjukt amerikanskt. Det är väldigt amerikanskt. Så här är vårt lilla... Du kanske vill visa? Ja. Mycket större än hotellrummet i San Francisco. Sängen är inte lika så som hotellrummet i San Francisco. Så nu är vi i Monterey. Ett rum till. Vi har en toalett. Och en dusch. Jag tror att det är 2 dörrar. Det här är skumt. Jag vågar inte öppna den. Men om jag skulle gissa så skulle jag tro att vi har en dörr och de andra rummet har en dörr. Ja, så kan det vara. Ska vi testa? Ska vi? Jag vet inte. Tänk om vi går in och så bor någon där. Du va? En dörr till. Okej, ja vilken tur. Lägg in med lås den då. Vi vill inte att någon ska komma in hit. Skrämde mig lite grann. Lite creepy. Lite creepy. Så har vi parkering där nere också så fortsätter vi köra imorgon. Det finns gratis parkering. Tydligen så hade vi fixat med bilbokningen också så att vi inte behöver lämna in bilen med full tank. Ja, det är så bra. Sparar så mycket pengar på bensin. Hämta ut den med full tank så lämnar vi in den Lämna kommer som tom. puttande sista meter. Exakt. Det tänker jag. Godnatt. Godnatt. See you tomorrow. God morgon. God morgon. Nu ska vi gå och kika lite. Så vi går ner till Monterey Bay Beach så är det. World famous saltwater taffy. Nu har Jesper tjatat så himla länge om det här. Så att nu ska vi gå in och vi måste ju prova i alla fall. Jag kunde köpa en sån här nu. Vi testar. Ska man ha med olika smaker så här eller? Det finns ju så här. Sea salt caramel. Jag kan fråga vad som är godast. Vi fick tydligen ett smakprov här. Och det var den du ville ha. Det här var salt caramel. Salt caramel. Ska vi se. Var det? Det var faktiskt så gott att vi köper en påse. Det var jättegott. Jag är övertygad. Nu har vi köpt våra egna saltwater taffy från ett World famous i Monterey. Kul! Mycket kul. Yes. Sen ska vi checka ut. Var är vi nu? Carmel där. Och här, precis som i San Francisco, är det mycket backar. Så man är helt slut efter att promenera 100 meter. Det här är mysigt. Vi försöker leta upp ett lunchställe. Nu fick vi vår mat. Ja, lite falafel och hummus och lite. Ja. Lunchen var jättegod. Lunchen var supergod. Men nu så ska vi sätta oss i bilen och dra vidare. Nu är vi vid en känd bro på Highway 1. Kolla.
det här är typ det sjukaste. Nu står vi här vid McQuay Falls och vi vågar inte lita på att det är någon som kan ta bra bilder. Så vi håller på att sätta upp stativet mitt i gången och folk går. Precis då kommer det förbi en tjej och bara, vill ni ha en bild? Det första vi frågar bara, do you know how to frame a photograph? Och hon bara, I'm a wedding photographer. Vi bara, ganska sjukt. då, så att hon tar alltså romantiska bilder for a living. Så att ja, det blev bra. Jag tycker det var kul att vi så här lite smånorrland. Do you know how to frame? Yes. Sjukt bra i alla fall. Ja, tack verkligen. för hjälpen. Så, vi har precis käkat lite middag på Taco Bell. Så det här är vårt lilla hotellrum för natten. Så, och låsa om oss. Så. Ja, det var dagen. Jag ska tömma sanden och mina skor. Sen kör vi vidare imorgon. Godnatt! Godnatt!